Tjena, det är MG3 i part 2 av Spiral Knight, eller vad heter. Och du står och dansar, vilket bra. Kan jag play? Och shit. Då, ska jag skapa en grupp? Testa. Ja. Jag vet inte exakt om man gör den, men ja. Okej, jag tar start en party. Invite only. Och hello friends. Hello guild? Nej, jag har ingen guild. Så. Hello friends, ja. Kan jag, om du går in någonstans här då, kan jag typ invita dig då? Invita dig då. Är du inne eller? Nej, inte än. Jag är på 90%. Sätt in den, du är inne. Jag är inne. Då kan jag typ invita den. Oh, nu kom du in. Vi går in nu snabbt då. Ta en sån här. Fast jag är inte inne än. Jo, det är det. För mig är det. Nej, det står loading. Ja, men för mig är det. Jag ska döda dig! Wow! Ta, grabba din pistol. Kolla, kolla. Visste du att du kan charge den? Visste jag vet. Woda! Jag kan charge min svärd för det här. Det är längre tid. Wow! Men nu går vi. Let's go! Är du med? 1, 2, 3. Yay! Då tar vi descend nu, okej? Okay? Ja, det gjorde jag. För då kommer vi båda till... då kommer vi vidare, tydligen. Om vi tar rescue camp eller något. Men jag kommer dit. Ja, jag är typ... 40%. Nu är jag inne. Jag med. Okej, okay, här uppe kommer det jäkligt svåra monster, så du måste gå först. Okej, okay, men... Hallå, nu tycker jag polisen, så alla vet, så jag inte aldrig tror att jag är det inte. Nu you. Hola! Låt mig gå före. Take him, your monster. Kol, bakom dig. Ja. Snyggt vad jag bara... Jag är en mobbare! Åh, en knapp. Kol, ta hjärtat här borta. Jag har det här. Nej. Kom. Jag sänder block och sånt här. Okej. Okay. Det får du XP av och sånt. Du får saker av det. Jag tror jag ska skjuta på den där lilla så att... Oj, shit! Oj, nu kastar jag en kruka på den. Nej, nu stänger jag den. Låt mig ta krukan. Jag ska kasta den på något. Den här gröna får man saker av. Ta XP nu. Jag tar en kruka så går vi. Man ska sticka inte då. Kom en monster. Så, nu. Oda! Help! Nej, jag ska... Oh, rör inte dem där. Se upp! Nej, jag fick den. Ja, ah, gött, Oskar. Ta den. Oh! Oskar! Ja? Hjälp här. Hjälp på väg. Hoda! Varför går du bakom mig? Gå bakom mig. Ja, men jag tog en sån superspecial. Tar du nyckeln? Okej. Okay. Du vill gå vidare? Okej, kanske inte. I have the key! I have a magical power! Hoda! Way! Tetris! Okej, så ni vet så spelar vi Tetris. Ja. Vi är sket i Spiral Life. Det är ett minigame, vet ni. Det är ett Tetris minigame i Spiral Knights.
som finns alltså live edition här va. Vi är betatestare på det ser vi. Mm. Det är sånt här 3D. Tetris. Man kör så här, tror jag nu kommer en annan bana nu till exempel. Ja, tror jag. Annan bana. Wow! Wow! Boom! Ska det komma fler här borta? Ja, jag kommer. Jag tror att jag ska ha svärd. Nej. Kör du på det. Bara spring iväg i så fall. Kalle kommer. Alltså, dö era dumma. Ja, jag brinner inte om dig. Lägg ut mig i tannan. Aha. Det är Tetris. Yay! Booyah! Okej, kommer du Carl? Ja, dit typ skulle vi. Ja! Oda! Oda! Vad ska vi nu då? Han. Hur ser man vilken level man är i? Oh, treasure chests. Jag tycker du ska få mest XP nu. Jag tror det bara jag som kan breaka den. Oh. Ta XP, Oskar. Kan jag få ta denna? För det är jag som fightar, så jag liksom dödar dem framför. Om du kanske dödar dem bakom så får jag ändå XP, för jag är ju närmare, eller hur? Oh, se upp! Jag tror det bara jag som kan ta sönder dem. Så här. Nej, vi får kasta en kruka. Oh. Jag tror du måste kasta den över typ. Ja, det är bra. Ja. Vänta, om vi gör så här då. Vänta. Så här då. Booyah. Vänta, vi gör det samtidigt, grej. Vänta. Vi måste göra något med krukan typ. Oh, jag träffade någonting. Men åh. Jag träffade den. Skal. Alla måste stå på den tror jag. Nu är det bossen tror jag. Oskar. Jag är beredd med min superpower. Okej, okay, let's go! Oskar! Spring iväg och skjut dem. Ja, lite hjälp här. Jag springer iväg och tar den här nu. Nej, kom hit Carl, kom hit Carl. Okej. Oda! Yay! Oh yeah. Oh ja. Hur ser man hur mycket liv man... Eller, livet vet jag, det är där. Men hur ser man vilken level man är? Jag vet inte. Man kanske inte har någon level, man kanske bara typ ska samla upp nya svärd och sånt. Så att man kanske får mer liv och sånt. Och där! Du får ta någon nu. Du kan få den gröna, Oskar. Här. Ta, oj, nu fick jag pengarna ändå. Ja, så de där är pengar. Man ser pengarna där, det är typ crowns. Kom. Oh, Oskar. Nu tar jag fast pistolen. Ja, för att vi kan inte använda något annat på honom här. Booyah! Oda, booyah! Ja, booyah för jag. Oda, woho! Vi kan nog bara springa förbi dem. Snyggt. Nej, du drog ju min. Jag tänkte ju ta special. Okej, nu är det bossen här, gissar jag på. Så jag tar fram den här. Och ska ta fram din som först. Charge. Ja, jag vet inte. Så, let's go. Oh.
Hej. Vänta tills många kommer. Där ja. Oh. Oskar. Och där. Skjut om Oskar. Wow. Han kan göra det i stund, tror jag. Jag får med det. Jag spelar en sån här minigång. Hoda! Oh! Jag kör till honom, okej. Okay. Oh, Oskar, du kan få XP här. Ta all crowns och sånt. Tror du det? Ja. Bra, varsågod. Tack. Kom, lite hjälp här. Jaha. Skjuter dem, det är din fight nu, Oskar. Nej, jag klarar inte detta. Okej, hur lång tid nu då? Vänta, låt mig ta hjärtat. Nej, jag kunde inte. Nej, jag har fullt. Du ser även där uppe, vet du slås. Ej, du talar om pengar! Jag tar höger. Oj! Vänta. Åh, vad gött! Nu kör vi. Alla måste in här. Yay, level 2 på alla. Yay, en röd tjej! En grön kille. Yay, vi är bäst. Klicka exit uppe, okej. Oj, förlåt. Ernie, Kaddish, aj, satan. Jag levlar nästa gång också. Ska vi köra en till? Typ Rescue Camp 2 eller något. Jag vet inte. Men jag tror det var den man... Men jag tror inte vi kan köra en till. Jag tror det är samma då. Vi kollar här borta, kom. Mm, jag är här. Jag är före dig. Nej, jag är, du är efter mig. Ninjaga! Nej, ja, vi har olika. Jag är egentligen före dig på min här. Bra. Lala, oj shit. Nu kommer jag bakom dig. Nu kör vi den här. Jag tror man bara kommer vidare eller något. Men jag skapar en ny, är du okej? Okay? Nej, jag gör det. Nej, men jag kan inte joina. Okej. Okay. Kan jag skapa en nu? Se till när du är färdig. Amo, nu vet jag varför den känner av just bara dig. Hello, only friends. Jag är, är du färdig? Nej. Då kommer jag med. Oh, hej Oskar. Jag är inte där på min skärm. Nej. Men på min skärm. På min skärm är det. Men vad gör du nu då? Du bara står och... Nu. Nej, Oskar, det är här nere. Jag startar där. Det är här man ska gå. Och så tar vi ner då igen. Mm. Descend! Rushing chasm. The journey to haven. Grovenhavenbach. Grovenhavenstaffsmith. You stole my line. The clock works. Oskar, nu ska vi sluta avsnittet. Så vi kommer tillbaka när vi är klara. Oh, shit. Vi kommer tillbaka, men ni ska få se den här. Saken. Ja. Carl, har du avslutat? Nej, jag ska göra det nu. Jag ska lära mig den där koden. Det är... Ja, hej då.